Nei, ikke så bra, altså. Nei, det var ditt fel. Han er oppe i det treet der. Ah, jeg må. Du ser han, Jakob. Du er høyere, høyere, høyere. Tre kills. Fyre ute. Pisse kill. No, never mind. Han kjører rett ned i vatten, tror jeg. Vent om, Jakob. Huset, samme hus. Samme hus, Jakob. Faen. Han er knocked. Kom en bil också. Det där, båda två. Nu kör vi. Där! Bakom dig då? Ja, ah, jävla hagel. Ja, det är det jag har. Fitta. Han är på höger. Bara gila, han kommer. Nej, så ja. Har du? Kör vi. Den andra snubben är nog kvar i rummet. Nej, taket. Han är taket, ja. Ja, det tror jag han kommer. Ja, jag tappar bort han helt. Där ser han sitter i en buske. Han är knockad. Nice. Han smiter på den där bakom. Japp. Spikar. Han ser ner. Träffa han. Bra. Nice. Jag är knockad. Jag har det vänster. Nej. Nej, jag ser inte. Jo, oh, bakom trädet. 60 grader. Där uppe, ja. Han död. Höger, höger, höger. Japp. Yep. Jag rensar det. Han är knockad. Varför jag har auto på det kan jag inte svara på. Där är den andra. Ska jag ta han eller? Nice. Go easy. Jag är som skriver på Discord och blir stressad. Jag kommer att hjälpa dig lite försiktigt. Där springer du, ja. Jag vet inte om hon är döda, tänker jag. Där sitter han, ja. Står han. Pussy. Yes, yes, yes. Ska jag komma med bilen? Över hur långt medkittet? Trace alone. Han full. Jag kommer.
you're out in the open. Vilka jävla handskjävlar jag hittar. Ja, from the same place. Ja, det är alla. Oh, fuck. Fuck. One is knocked again. Herre jävlar. Hello. What? Could get you so bad. But I'm not dead. I agree though, that was fucking horrible. Oh, it's a death. There's no way I can argue for a peace treaty, is there? There's a door. You wanna be friendly? We can do that. The fuck did I kill this? I wanna be your biggest friend. Oh shit, I'm go for it. Nope, I'm not. Nice jump. Thank you. Oh! He's got a vehicle. He came back. What a hero. He's only 5 minutes late. Oh, kill him as soon as he pulls up. Hmm? Here. Exploderar. För att jag har inte vill inte städa typ 3 veckor. I got the last guy! I'm pro! Ja, det var lägenheten och så stulade. Thanks for the loot, my friend. Fuck you. Both of them are knocked, but where's the third guy? Still a lot of people. I'm gonna see what I can do about that. Come on! Give me 1 second! Works every time shooting the tree, they move. Yeah, it actually has been... I'm such a sneaky asshole. Yeah.
I tagged a couple of them. They're probably healed up by now, but see this shit? Stop shooting Brad, you motherfucker. The VSS is just fucking crazy. Bad or good? Fucking crazy good. They still haven't even found me, and I'm standing like 1 3 over. Okay, maybe not.